Lukas, vad gör du? Jag ringer kandidater. Varför det? 30 stycken ska jag ha telefonintervjuat tills måndag. Svårt att få tag på dem. Jag har 30 stycken förinspelade videointervjuer på min mobil och jag har gått igenom dem idag morse och nu vet jag exakt vem jag ska bjuda in på personlig intervju. Vadå 30 stycken på en morgon? Hur då? Men snälla Lukas.